Ja, då är vi i det öde, stilla Gammelstad utanför Luleå. Det är kväll, så hände inte mycket här då. Men kyrkan står ändå kvar. Deo Gloria står det där uppe. Och molnen de glider obekymrat förbi. Och här är alla de här röda kyrkbodarna i den gamla kyrkstaden. Och Ullas café är inte öppet. Har du något att säga om den här platsen? Ja, vad kan jag säga för någonting? Det finns totalt 408 kyrkstugor här. Och det är på UNESCOs världsarvslista. Mm. Men jag tänker inte gå in i alla 408 stugor. Vem är det som har lagat den här maten som luktar så gott här? Kyrkorådet. Okej. Okay.